fjärde året som proffs och du är född 2002, så du har varit med länge. Du är anfallare. Har du några tips för unga anfallare som vill slå igenom tid precis som du har gjort? Ja, men tro på er själva. Träna på er spetskvalitet, så om det är utmana, avsluta. Så träna extra på det. Bli riktigt bra på det. Och sen positionera sig bra. Träna på positioneringen så att du kan ta snabba beslut och komma till avslut snabbt. Jag älskar det där tipset med att träna på sin spetskvalitet, för det är många som fokuserar bara på helhet. Men vad skulle du säga att din spetskvalitet är? Utmana folk. Använda min fart och komma runt och trycka förbi mig. Ganska stark och så ganska stor. Så. Precis. Så jag brukar använda det ganska mycket. Lyssna på Erik, träna hårt och träna på eran spetsförmåga. Och i Ballers app så kan ni träna egen träning, kom ihåg det. Gasa, bli bäst och tack Erik. Tack själv. Så kanske några där hemma får möta dig om några år.